Hallå Tassa. Åh, vad duktig flicka. Åh, vad duktig tjej. Oj, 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 så duktig. Här lite längre bort här nu då, så är ju tornet och jag satt uppe jättefint. Och så började då Fredrik som går med Tassa som har varit här alldeles nyss då. Så nu får du vara beredd, för nu kommer den först till Robert. Men så där hände ju ingenting och nu får du i tornet och han är nog där om en minut. Och i samma veva så hörde jag ju liksom det är någonting någonstans här, men jag ser ingenting. Då var det bakom det här lilla huset som tornet är. Och så kommer den där. Eller kommer den? Där kommer den. Och så såg jag ju att det var bast på hornen. Det är man inte jag riktigt van vid. Det brukar ju liksom avskaft. Och, men klart det var ju en stor älg. Och den var kanske på 15-20 meter och 7 gångers förstoring. Då blir det bara en stor brun massa, men det var ju inte så svårt ändå att se var ska jag skjuta. Och så lossa skott, så, repetera. Då stod den still lite grann, men den vände sig bort från mig. Och så gick den en bit och så stannade den och då var det massa träd som kunde inte skjuta. Men det var ju ett bra skott då på så nära håll, så det kan ju inte ha misslyckats. Och så gick det lite tid och så jag har skjutit en älg, det var ett bra skott. Nej, inte komma. Vi så, kan gå dit. Och så var det lite gratulationer och sådär. Och sen kom Tassar och Boven och började skälla här inne. Du förstår att då ligger den. Det var lagom långt bort också, för där skulle det nog ligga. Och här är vi nu. Men kan du peka ut ungefär skottplatsen härifrån? Ja, skottplatsen är där borta. 15-20 meter. Ja, härifrån är det nog 40 meter till, ja, skott. Ja. Så den kanske gick 50. Mm. Oj. Och ja, där bakom har vi ju stortornet också. Ja, så det är nästan skamligt att komma som gäst. Och nej, göra det här på nolltid. Nej, nej. Det är tredje jaktdagen och allting. Ja, ja. Va? Ja, det är ju meningen. Alla verkar glada. Jaktlaget är överlyckliga. Ja.